Uppgift 12. Lösekohunen. Vi ska läsa den. Okej. Börja med A. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3 plus 3. Varför det? Det finns potenslag som säger så här. A upphöjt till x multiplicerar med A upphöjt till y. När basen är likadan så kan vi addera exponenterna. Och det är exakt samma som har hänt här. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 6. Det måste vara x är lika med 6. B. Vi har 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3. Och därmed 2 upphöjt till 3. Det finns två sätt ni kan göra här. Det första sättet är att ni ska räkna ut. Så har vi 2 upphöjt till 3 är 8. Och därmed 8. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 16. Och 16 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Varför väljer jag 2 som bas? Därför att jag har 2 som bas här. Så 2 upphöjt till x är lika med 16 är 2 upphöjt till 4. Så x måste vara 4 då. Det annat sätt att göra, jag är fortfarande på b. Annat sätt att göra är 2x är lika med. Ser ni att det finns 2 stycken sådana, så jag skriver 2 stycken 2 upphöjt till 3. Och 2 upphöjt till 2 är samma sak som att ha 2 upphöjt till 1. Så har vi 2 upphöjt till x nu är lika med 2 upphöjt till 4. Det är samma sak här som vi har sett här. Alltså x är lika med 4. C. Så här, vi har 2x. 2 upphöjt till x multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Det är lika med 2 upphöjt till 3x. Vad vi kan göra är att vi kan dividera båda led med 2 upphöjt till x. Varför det? Därför jag vill samla alla mina x här på ena sida här på höger led. Och det finns en lag som säger så här. A upphöjt till x dividerat med A upphöjt till y är lika med A upphöjt till x minus y. Och det är på grund av detta så vill jag kan samla den minen. Jag kan samla minen nu. Så har jag 2 upphöjt till 3x minus x då. Så har vi 2 upphöjt till 2 är lika med 2 upphöjt till 2x. Så 2x måste vara lika med 2. Då måste vara x är lika med 1. Om vi dividerar båda led med 2. Så x är lika med 1. Ta en annan penna för det. Det. Så har vi 2 upphöjt till 4x. Dividerar med 2 upphöjt till 3. Är lika med 2 upphöjt till 3x. Vad vi kan göra är att multiplicera båda led med 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3. Så att den här blir 1. Så har vi 2 upphöjt till 4x. Är lika med 2 upphöjt till 3x. Multiplicera med 2 upphöjt till 3. Och sen dividerar vi båda led med 2 upphöjt till 3x. 2 upphöjt till 3x. Det kommer igen. Det passerar ibland ja, där jag gör mina filmer, så kan vara störande för er. Så har jag nu 2 upphöjt till 4x minus 3x är lika med 2 upphöjt till 3. Så har jag 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3. Så min x måste vara 3. Hoppas att ni ser det klart och tydligt.